Gjort Axel? Nej, vi har producerat Harlem Shake. Ja. Eller ja, du har producerat och vi har regisserat tillsammans. Och hur gick det? Det är grymt fan. Ja, det är fan. Lisa? Jag är jättenöjd. Tyckte det såg bra ut. Let's do this. Yes. Det här gjorde vi tillsammans. Finsittning nu. Wow. Helt stylad. Wow. Finsittning på max av alla ställen då. Det är den med håret och snittet. Yeah. Blå överallt. Yeah. Let's go. Ska jag ta det nu? Ska jag ta det? Vänta, bara en bra vinkel. Ja, det är så. Det blir bra. Ska jag börja skriva? Visa upp att det är en 500 lapp också. Kan man ta den? Ja, kan Axel inte bara gå förbi och såhär? Axel, du går förbi bara fan, det här vill jag. Eller något liknande, ja exakt så. Ska jag filma Tigers of Sweden först då? Ja, jag ska ta den här. Jag står här och så kastar du en kort. Tyst där, ja. Jag tänker filma, så ni fattar, jag filmar där. Gå till er, de går förbi, sen så går jag mot er efter de har gått förbi. Och då börjar ni babbla. I am home after doing a lot of missions with my nollnings crew and nollegrupp. Och vi var på finsittning i Max. And it was spectacular and costs too much money and I'm very poor so I have no money. Och idag så har vi börjat på cellen. We're actually starting to study for reals now. Och jag satt i lektion och editade klart min andra vlogg och nu är jag på min tredje vlogg. Och det här är början på den fjärde vloggen så är jag lite sen men ingen bara, I'll fix it. Annars har jag inte gjort så mycket så, ja. Nej. Nu ska jag till skolan. Och sen senare idag ska vi spela på den boll mot ekonomer och jurister. Let's go. För alla. Alla läkare elever börjar bli sjuka. Ja, jag blev förkyld till slut. Men tur nog, fortsätter jag bli förkyld så får jag sitta hemma och ta en och edit klart min vlogg. Och Riot. Och vi kan få det starta. Riot har fixat mitt konto så nu är jag unhacked. Nu ska det funka. And I'm back in West. Woo! Thank you, Riot, for once. Eftersom det ska jag väl försöka göra te nu så jag inte hostar sönder mig. I'm 2 weeks late and I'm sick but I finally finished my second vlog. Woo! Time to do my first lab. Woo-hoo. Så jag har suttit och editat med Axel i 3 timmar. Gjort klart alla uppdragsmissions. Och jag mår piss som fan. Ska äta, lägga mig och typ kolla på film. Med det förhoppningsvis. Ja, that's about it.
Så idag är det fredag. Jag har gjort klar min första case första gången. Nu börjar vi på vår andra case som är om enzymer. Och jag har fortfarande förkyld som fan. Men så självklart så köper man ju donuts för allt bättre. Det är typ godaste donuten jag någonsin ätit. Med kanel, jag vet inte om man säger kanelsocker. Och vaniljefyllning också. Very, very good. Ja. Så imorgon är det finsittning. Nu jobbar jag hemma för att laga lunch. För jag glömde att laga i morse. Och sen ska jag till skolan igen. Och... ska jag till skolan igen. Just det, jag ska till skolan igen. Och sen ska vi läsa till tre om entropi och enfalpi. Vilket jag kan, men ni kan gå igenom det igen. Så ja, that's about it. Så, idag ska jag till finsittningen. Alltså den riktiga finsittningen som inte Max då. Jag är fortfarande otroligt sjuk. Så kommer jag för 15 minuter. Jag vet inte om jag orkar det bra. Då vill jag bara klaga igenom allt. Och sen är det slut på nolldingen. Och då vilar jag hemma hela tiden. Men jag vet inte. Exakt samma som det här gifte sig. Jag märkte när jag fixade mitt hår att om vi kollar lite noga så ser man att den är blonda och utväxten samtidigt. Och det blå. Det låter ju lite. Men då var favorite. Jag är så himla sjuk. Jag behöver bli het. Och imorgon kommer vara här lite.